Tja, välkommen till Överklass, den svenska kanalen. Clown Shoes, Space Cake. Nu är det så här, Double IPA. Jag har druckit den här två gånger. Båda gånger på krogen, jag har aldrig gjort ett avsnitt. Första gången tyckte den var kanongod. Den släpps ju i omgångar. Det var typ, eller vänta, det kan jag kolla. 139 000 incheckningar. Det är ganska många. Första gången checkade jag in den på 4,5. Andra gången bara, nej, det här är ingen 4,5. Och checkade jag in den på 3,4. Jag tänker inte göra mer research än så. Dock, om den är bra så kostar den 40 spänn på Bolis. Då är det ett tips. Men jag tänker att jag bara, vad tycker jag nu? Jag har inte gjort ett officiellt test än. Jag bara druckit den på, ja, lokal. Och nu inser jag att jag inte har stängt av ölkylen. Men det är skitsamma. Ja, får vi se om den är gul eller beige. Första gången var den gul, andra lite beigeare. Ni förstår vad jag menar med beige, om ni ser inte den närmast eller är skitsamma. Den är mörkare idag, bra skum. Nu har jag ingen fusklapp här, så att nu får jag helt enkelt, ja. Ja, det är liksom 5 cm lock här. Det är liksom lika mycket skum som en eskimo-penis. Det är liksom, ja. Lite marmeladigt tycker jag mig känna, men vi testar. 4,5 eller 3,4? Tänk om det är ännu sämre idag. Oh no! Marmeladig old school, det är det som är störigt. För den var inte marmeladig old school första gången jag drack. Jag ska ta en sip till, men ja. Jag vet inte, jag sänker lite idag igen. Det är inte en 3,4, det är inte värt nästan 3,5, det är det inte. Bra pris dock. Jag sänker lite. Jag är en surgubbe idag, 3,2. Tjena! Thank you.